Veckans sparpodd gästas av Ludvig Rosenstam Åhman det blir en bokpodd. Denna gång boken Just Keep Buying. Och vi pratar både sparande, varför det är viktigare att spara mycket i början och optimera för avkastning senare. Och inte minst, hur ska man tänka kring investeringar? Varför månadssparande alltid funkar. Detta och mycket, mycket mer tar vi och reflekterar över. Och nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden. Det blir äntligen en bokpodd igen. Jag säger varmt välkommen tillbaka Ludvig. Tack så mycket. Det är kul att ha det här. Ja, det är väldigt kul att vara här. Alltid. Du, det är alltid det blir alltid bokpodd när vi mm. snackar. Mm. vi är två boknördar som gillar att läsa och det brukar bli på temat aktier och börs och investeringar. Och även så denna gång. Mm. Vi ska inte vi ska inte testa någonting nytt utan Ja, men det kanske kommer. Det vet man inte. Någon gång, mycket mm. väl, men nu har vi en ganska ny bok. Yeah. Ska vi inte bara så här först och vilken bok är vi har läst? Det är alltså Just Keep Buying av Nick Maggiulli. Mm. Som, ja, han är en aktiebloggare från början. kan man säga. säga Och det jag tänkte säga var, om du tror För oss svenska lyssnare, sportpodden lyssnare hur många tror du känner till honom? Alltså, det är Svårt att säga. Jag har följt honom sen 2017. Ja. Jag, jag skulle säga nog ganska få. Ja. Uh, jag kände inte till honom innan. Nej. Jag fick tipsat boken av dig, mm. för du har ju följt honom under så mm. lång tid. Sen vet jag att han även liksom har följts av lite andra favoriter. Morgan Housel och ja, lite Han är nog ganska stor på Twitter. och sådär. Ja. Men visst, det är ju... Amerikanska. Då, och det är någon typ av så här, filterbubbla som jag har hamnat i. Så jag antar att alla ja. kan det jag kan. Nej, och så är det ju inte. Nej. Utan, vi har vår egen filterbubbla här i så Sverige. Mm. Men oavsett, det här är en ny bok. Och vi brukar göra de här bokpoddarna- där vi försöker liksom läsa, destillera den bästa informationen och så tar vi upp det här och diskuterar. och Jag tycker att den här boken den har ändå ganska många bra poänger. Det finns en hel del diskuteringsvärt, som vi kan ta upp här i podden, som vi kan skicka med till lyssnarna, mm. som är helt klart värda att ta med sig. Men innan vi går in på alla de där, övergripande känslan av boken? Ja, men i och med att jag har följt honom så länge så hade jag höga förväntningar. Alltså jag, det är faktiskt han och Morgan Housel som är de enda två som jag alltid, jag läser allt de skriver och har gjort det under många år. Men eh, jag tycker att hans, eh, alltså hans aktieblogg eller hans sida av Dollars and Data, den är bättre än boken blev. Alltså, jag, jag, det var min känsla i alla fall. Eh, för han, eh, Jag hade kanske velat att han skrev den mer som The psychology of money. alltså Att det blev den typen av... Nu har det blivit väldigt mycket en guide. Ja. Eh, vilket jag, men, som sagt, det finns väldigt mycket att ta med sig. Och sen det jag gillar man att skriva att han skriver enkelt är korta meningar. Han är ganska bra på att organisera sina tankar och sånt. Och och, sådär. och sen också att han utgår mycket från data, det är ju hans grej, och studier och så. Så det finns alltid något intressant att ta med sig, mycket intressanta grafer och så. Ja. Rent spontant så var det min känsla också. Jag känner inte till honom, jag fick den tipsat av dig- jag litar på ditt omdöme. Där kanske man får fundera en eller två gånger. Reconsider. <laughs> Nej då, det är jag fortfarande. Men jag, jag läser ju väldigt mycket. Mm. Och här var det en del ekon. Alltså det är mycket man hört förut och så vidare. Ja. Det man gillar med det är att det är mycket data. Men jag ska vara helt ärlig, boken är på engelska. Och för den som älskar att läsa massa böcker- och ha tid över, go for it liksom. Annars så, om man är så här- ah, men jag har inte så mycket tid, jag vill prioritera rätt. Nej, det här är inte den boken för dig- för vi kommer ta upp många av de här highlightsen som du kan få med dig redan nu. Mm. Eh, är ju ambitionen här i alla fall. Absolut. Eh, så att det är inte nödvändigtvis en bok som man ska läsa. Men det är lite uppfriskande att få säga det ibland också. Ja. Alla böcker är inte alltid läsvärda. Precis. Men sen han har ju eh, den typen av... Alltså för jag tror att det kan vara värt att köpa boken bara för graferna. För ja, de, de är kan bra påminnelser. Ja. Men de finns ju på hans sida också. Ja. Alltså så man kan ju faktiskt ta den vägen. Ja. Det, det kan man göra. Men eh, och, så här, min... Om man då ska börja med boken. lite. Den är övergripande. Två delar. Spara, investera. Och så har ni en massa liksom kapitel på olika sätt att tänka kring sparande och sen en massa kapitel kring hur man ska tänka kring investeringar. Jag tänker Vi kanske ska börja med att bryta ner sparande-delen. För det finns ändå en del där som är lite så där... Eh, inte bara mainstream-medskick och budskap, utan eh, lite tankeställare. som man... Tycker, jag tycker man ska ha med sig. Mm. Ja, men det är också... Han har någon typ av twist på många saker ja. som man kanske har funderat på tidigare, men som ändå har fått en att tänka till lite. Kan jag känna, yep. Så. Yep. Men vi, vi kan börja med så här. Första kapitlet Den heter ju någonting i titel med... Typ “saving is for poor, investing is for rich”. Mm. Och där, alltså Direkt till svenskan då, så är det så här... Ja, men spara är för de fattiga eller de mindre välbärgade mm. medan investeringar är för de som har ganska mycket pengar. Och Han har ju så rätt i det. Och Inte att eh, liksom, det är bara är fattiga som ska spara. Utan, tänk inte så. Utan det är snarare så här, när du har ett litet nettokapital... Hur mycket du kan avsätta av din lön kommer vara viktigare än liksom, vilken avkastning du får på dina investeringar. När du sen har 10, 50, 100 miljoner på kontot... I mean, om du sparar 40 eller 50 av din lön, det kommer inte röra nålen. Utan där börjar det mer bli att du måste optimera din avkastning. Mm. Och det kan ju vara ännu mindre också. Och Det kan alltså. vara ännu mindre än så. Alltså ja. det, det kan redan vara efter miljoner ja, miljoner. eller två miljoner. Mm. Att det blir... Hur mycket du adderar på din portfölj ger inte lika mycket som din optimerade avkastning. Mm. Men att, här, i, I början, spara. Ja. Se till att lägga undan. Och Det är för att du ännu inte har så stort nettovärde. Mm. Då är sparandet så viktigt. Mm. Han skriver det också att om din årliga avkastning är högre än ditt ja. årliga sparande ska du fokusera på investeringarna, annars ska du fokusera på sparandet. Ja. Så det, är någon, ja, det har han också en graf för då, men där den brytpunkten är då är det dags att börja fokusera på investeringen, för det kommer påverka din, både din inkomst och förmögenhet mer. Ja. Jag gjorde faktiskt en liten undersökning om det där om det var höstas eller för ett år sedan eller något sånt där men jag kollade på jag räknade med typ börsens genomsnittsavkastning och, och att man sparade ganska mycket, typ 2500 mm. 2500 i månaden. Då var det ändå väldigt värt att spara upp till typ 5 miljoner. Mm. Att, det fortfarande, så att Det påverkar tillväxten av kapital för att du adderar så mycket. 2500 i månaden är ganska mycket pengar. Um, men, men sen däröver, alltså över 5 miljoner då är det viktigare vilken avkastning du får än hur mycket du sparar. Mm. Sen, är ju så här, för alla de väldigt framgångsrika människorna alltså investeringsmässigt så har de ju ofta haft en ganska bra förhållning till sparande, även när de är förmögna. Du kan inte sluta spara och börja bränna pengarna. Men, men bara kom ihåg att det, är så här, det ger inte så mycket mer kapital. Ja. ja, men Det är ju detta här förvärva, förvalta, fördärva. Ja. Det finns ju ändå många exempel på att det. är... Ja. Även fast man har väldigt mycket pengar så kan man inte börja spendera dem. Utan man måste ju ändå ha någon typ av mindset, ja, ja. även för förmögna personer att man någonstans ändå ska leva under sina, sina inkomster. Ja. Och det, det här är ju vad han pratar rätt mycket om, alltså att man ska leva under inkomsterna. Mm. Att, en vanlig fråga jag får är så här, hur mycket ska jag spara. Då? Man har hört den här 10 av Jag tycker Den är rätt bra. Men han säger ju väldigt tydligt själv – save what you can. Det handlar inte om att det finns en unik regel som är helt perfekt anpassad. efter alla människor och alla människor utan och Spara handlar väldigt mycket om vad man har för egna livsstilsval vad man för egna förutsättningar, vilken ålder man är i, hur familjekonstellationen familjekonstellation ut. Men att faktiskt börja lägga undan det man kan och att man inte heller ska förvänta sig att den alltid är jämn över tiden. Utan Ibland sparar man mer, ibland sparar man mindre. Och Det tar ner stressen. ganska mycket kring det. Mm. Att Se sparandet som en unik möjlighet för dig att förverkliga dina drömmar. i framtiden. Ja. Han skriver faktiskt om det det också, att det finns den här finansiella stressen kring sparande. Alltså Stressen är större kring att man inte sparar tillräckligt än stressen att man inte kan göra ett viktigt köp. Eller så där. Alltså Att man inte har råd med någon typ av viktigt köp i privatekonomin. Så, ja, att det är onödigt att ha någon, en sån där stress kring hur mycket man sparar. Uh, ja. och, och Han skriver ju ganska mycket om det här med också med att... Uh, den här diskussionen då, att öka inkomsten, eller öka sparandet. Mm. och han, Det är någon typ av det här att ja, du, kan ju, du kan minska kostnaderna en viss andel. Alltså, du kan ju gå ner och kanske leva på 50 eller så där av, av din inkomst. Men det är svårt att komma, att komma ner liksom, till botten. Men däremot så inkomsten kan du öka i princip, i teorin i alla fall, oändligt. Ja. Så det där är ju någonting som man... Och det där är väl något som jag kanske... Jag har kanske inte tänkt så mycket så historiskt i alla fall. Jag har varit väldigt mycket för att kapa kostnader som, som vägen att gå och att det är det viktigaste för de flesta. Men, men alltså visst, han har ju en bra poäng med det där. Att eh, har du inte den där inkomsten, det är väldigt svårt att spara om du inte har en, en bra inkomstbas att utgå från. Ja. Eh, skriver också där att de 20... Han visar då på data att de 20 av hushållen som tjänar minst i USA spenderar i princip hela inkomsten på necessities, då, alltså nödvändiga saker. Och Då blir det väldigt svårt för dem att spara. Medan 20 i toppen eh, av förmögenhet, De spenderar 3,3 gånger mer på nödvändigheter än de 20 i botten men de tjänar 14 gånger mer. Så det, ja, alltså det är Marginalnyttan är ju avtagande där ja. när det gäller den typen av konsumtion. Då. Första pizzaslicen är alltid godast. Ja, men exakt. Han har ett godast. exempel. Ja, den där är intressant att tänka på, det här med kostnader och inkomst. Att kostnader, precis Kostnaderna som säger, Du kan bara eh, ta ner dem så mycket, Du måste äta, Någonstans så finns det en botten. Mm. Intäkter, teoretiskt sett kan du öka dem hur mycket som helst. Men även där skulle jag vilja att man kanske kan fundera på... Jo visst Du kan alltid öka intäkterna mer, men vi har också ett skattesystem. som gör att Det, så här, det, det äter mer av det, eh, ju mer du tjänar. Och att Det finns ytterligare en komponent som man kanske ibland glömmer, och det är din tid. Att när man väl har fått... En, så så här, det kan finnas värt att inte offra för mycket av din tid för högre inkomst heller. Utan att man har den som en komponent också. Mm. Att du ska leva här idag och imorgon. Ja. Att det inte bara är för imorgon. Precis, och Då är det ju också enklare att, eh, på kostnaderna för ja. att få extra kostnaderna. Men sen så pratar han lite mer om det ganska amerikanska det med side hustles. Och så. Ja. Alltså att man kan har något eget företag vid sidan av där man kan ha någon typ av lite mer passiv inkomst. kanske och så. Ja. Men, eh, men visst, du har en poäng där. att ofta Om man ska tjäna väldigt mycket pengar så kommer man behöva jobba väldigt mycket. Och Man har ofta ganska mycket ansvar. och det. Bara det är ju en, en stress. Och även de här side-hustles och side-gigs. Mm. Alltså det går inte att bara sätta upp en automatkassaflödeslåda. Eh, det låter så fint och trevligt i praktik, eller teorin, men, ja. men i praktiken så ska det, det tas tid att byggas upp och, optimeras och justeras. Ja. Eh, att Tid är ytterligare en resurs som man måste räkna in. Mm. Eh, i den där. Och Det skriver han ju också om senare. Här med att, eh, för Han har ju själv då drivit en i. Ja, många år. Och, alltså, han fick inte betalt någonting de första kanske 5-6 åren. Ja. utan Det var först senare som man då ska ha... Någon typ av, det är väldigt mycket tid som krävs innan du faktiskt börjar tjäna pengar på, på det. också yep, yep. Och Han är ju lite ett survivorship bias. kanske att Han, han blev lyckad. Ja. Han, han, han är smart och han har vettiga innehåll. och så där. Men det finns fler som har skrivit aktiebloggar ja, som inte har nått samma storlek ja. och kanske inte då heller haft förutsättningar att skriva en aktiebok. och så mm. vidare så det ska man väl ha med sig. Tid är en viktig komponent. i det. Mm. Ytterligare en aspekt på sparandelen är ju den här med skuld. Att All skuld är inte dålig skuld. Ja. Utan Det handlar lite om när du använder skulden och till vilken funktion skulden kommer. För bostad och så vidare så finns det en naturlig andel att ha skuld. Men, men att så här... Det kan också användas för kassaflöde. Kom ihåg att Det var något, liksom, någon del i det. Det var en rätt intressant tanke. Um, alltså det kan till och med minska risken genom att använda lite skuld för att ja, men så här, parera kassaflöde. Mm. Kommer du ihåg vad det var för del? I... Nej, men jag, jag tror att det var en del av det här med alltså, att man ändå finns bra och dåliga lån. Ja. Så jag tror nog att han menade att man kan parera en större nedgång på börsen kanske om du då mm. behöver betala Just det. några utgifter i privatekonomin kommer inte ihåg om man exakt sa orden, med kreditkort, att du kan anpassa utgifterna under vissa perioder ja, och, och kunna fortsatt köpa, månads, liksom, köpa aktier även i sämre perioder. Mm. Eller att parera nedgångar med skuld. Ja. Så att om man är lite eh, liksom kreativ så kan det finnas bra. Men allt handlar ju om att ha koll på risken. Mm. Men det där är också... Det är ju ganska konstigt där med den synen. Som man har att det är okej ok att belåna sin bostad till 85 men det är inte okej ok att belåna aktieportföljen med ens 20 kanske. Alltså Det är många som har den, men det är för att Warren Buffett har sagt det. Alltså lite så. lite ja. Även om man kanske inte gör så själv. Han har använt hävstång ganska lyckosamt. Då, via Geico eller. Ja. Men, men den där, alltså det är ju inte, men, Allting men, handlar ju om att man använder det på rätt sätt. Ja. Men, men visst pratar han ju inte om att man borde belåna sig upp Nej, jag bara tänker att det, det är kanske det är så i USA. Jag bara, det är den allmänna känslan jag känner här i Sverige. Ja. Alltså så att det är väldigt många som tycker att det är okej. Men han skriver ju däremot om bostadspriserna ja. och att bostadsprisernas utveckling är inte så bra som man kanske tror. I princip har den bara följt inflationen. Alltså den utvecklingen. om man går tillbaka till 1870 det fanns en data på det ja. i USA. Så Bostadspriserna har följt inflationen. Men de flesta anser ju att bostäder är den absolut bästa investeringen som finns. Och Man tänker inte på att det är hävstången som har gjort det. att man har tagit en extrem risk ändå. Ja. Alltså, det, det fick man ju se då i USA 2007. Exakt. och det det var det att komma till att I Sverige har vi ju inte bara följt inflationen. utan Här har ju faktiskt bostadspriserna ja. gått upp, och sen har det varit liksom hävstång på det. Mm. Så att det är därför många pratar om att de har gjort en bostadskarriär. Ja. Och den kan man inte förvänta sig framåt. Nej. Att vi, vi har ett läge i Sverige just nu där vi, vi är ganska sårbara för att det finns en så hög förväntan mm. på den finansiella utvecklingen av sin bostad. Mm. Man har glömt bort att det där är faktiskt som man ja. ska bo. Precis. Så här skriver han förresten. Att den inflationsjusterade avkastningen för amerikanska hus då har bara varit 0,6 per år mellan 1915 till 2015. och Majoriteten av den avkastningen kom efter 2000. Ja. Och Det är någonting som vi tar med om i Sverige. Alltså Efter 90-talet har vi fått en extrem avkastning på bostäder. Ja, ja. Och jag skulle säga att den är säkert högre än det där. Ja, verkligen. I would guess. Framförallt när man kollar grafen senaste tio åren. Mm. Det ser väldigt bra ut. Ja. Och det kommer inte kunna fortsätta. Det är väl det som är min poäng någonstans. är är väl som Så använd belåning rimligt. Man ska aldrig belåna en aktieportfölj upp till 85 ja. Nu säger jag det ganska hårt, som att man ska aldrig. men där har du så mycket större pris, prisfluktuation. Ja. Att du, du kommer och att och Ja, Exakt. Ja, men det är ju det att där är du beroende av någon annan. Då, för då ja. kan ju faktiskt banken gå in gå och tvångsförsälja. Ja. Det, blir ju, det är sedan ju som banken skulle göra det med en bostad. Ja, exakt Säkert nån på 90-talet, men ah, det var länge det. sen. Yeah. Eh, liksom sen mm. yeah. Och det är de absolut värsta scenarierna. Yeah. Eh, finns det något mer på sparande delen? Eh, en, en sak som jag tyckte var ändå ganska intressant var det här med ä, livsstilsinflation. lifestyle lifestyle creep, då, som det heter på engelska. Men eh, han utgår ju någonstans ifrån 4 regeln när han skriver det här att om man då vill leva på 4 av kapitalet och höja det med inflationen. Det är det som är 4 regeln. Men då räknar han på hur mycket livsstilsinflation som är okej okay. och då kommer han fram till att om det är så att man sparar en stor del av sin inkomst då måste man också spara en stor del av inkomstökningarna framåt. Ja. Så om man sparar 50 av sin inkomst, då måste man spara 74 av sin inkomstökning eftersom det, de där då, 26 kommer öka dina kostnader för resten av livet. Ja. Och då är det ju då för att utgiften är en väldigt viktig del av den ekvationen. Där, ja. Ja. att leva på kapitalet. där, på Så jag tyckte det var ett intressant sätt att tänka eh, kring det där. Ja men Verkligen! <coughs> Så att lyssnarna hänger med. att Det han säger ju är ju att när du får en löneökning, att du inte fortsätter spara samma, utan du sparar mer mm. bara för att du har en ökad, om en liten, kanske med en ökad kostnad som är en kostnad mm. for life, som är life ska kompenseras. Yeah. Och, och Då måste du kompensera mer här idag. Mm. Det, det var en väldigt intressant tanke. Mm. Um, för det, den, den står alla inför. Förr eller senare kommer man få någon löneökning och det blir väldigt lätt att anpassa sin livsstil därefter. Så Det ganska det kräver ganska mycket av en, att när man får en löneökning att inte öka kostnaderna med lika mycket mm. liksom som löneökningen. Bara öka lite ja. och sen öka sparandet ännu mer. Exakt. Men Det där bygger någonstans också på att du har den här tanken om att du ska leva på kapitalet. Jag kan känna att säga att du skulle spara 10–20 och det du alltid då hänger med i dina inkomstökningar så kan det ju vara okej okay för de allra flesta. Ja. Eller 5% vad du nu ja. Ja, för De allra flesta har inte ambitionen Nej. att retire early och Nej. leva på kapitalet. Så att, Då är det väl fint- mm. att ha den här creep. Men- ja. Lifestyle creep, det är ändå värt att tänka på. Mm. Att man anpassar ofta kostnaderna ja. efter vilka intäkter man har. Oavsett. Alltså, även om du inte ska leva på kapitalet, det är väldigt viktigt då att du håller den här procentsatsen. Åtminstone, så att du inte tar hela så att du tar 100 och låter det vara lifestyle creep. utan eh, Får du mer, så ska du spara en del av det kanske eh, ja, Inte bara kanske, utan det skulle jag säga. För att du kommer inte bara få löneökningar i livet. utan Förr eller senare kommer man också vilja göra andra prioriteringar. Mm. Och Då är man rätt tacksam om man gjorde det där extra sparandet. Ja. Um, framförallt kanske kanske i yngre ålder. Mm. Um, nej men, äh, ytterligare en sån här... Äh, större köp, bostad, bröllop. Liksom, äh, lite såna grejer. Där är han ju ganska tydlig med att spara cash. Mm. Alltså Se till att det finns en buffert. Och framförallt när du vet att du har några såna här som alla kommer att ha i livet. Alla kommer inte gifta sig kanske, men, men om, om vi har de här stora liksom utgifterna, så som bröllop, eller bostad eller eh, liksom någon större resa... I princip alla kommer väl ha träffat någon av dem, i alla fall. Mm. eller de flesta. Att man då faktiskt, när man sparar till det, där, sparar cash. Se till att det finns kapital nog för att täcka de där utgifterna. Eh, även om det är en tråkig investering, är sparande inte ger mycket så är den ganska viktigt att det ja. inte, inte nallas på de andra investeringarna mm. som är för annat mer mm. långsiktigt. Han tar ju ganska bra exempel på det där för han, han räknar ju på hur många extra månader det skulle ta att spara. Och då eh, sen så har han ju, han kanske optimerade, alltså han försöker ju då hittade hittar det optimala Så han går ju först över till att man investerar i obligationer. Ja. som ett alternativ och hur, När ska man då börja göra det? Men sen han kommit fram till att allt under tre år då är det ju cash. i princip. Ja. Eh, sen Efter tre år kanske obligationer. Eh, det är Exemplet han tar sen, att om man skulle investera i 100 aktier om man ska spara i fem år, alltså 60 månader då, då kan det ta upp till 72 månader om man sparar i en 100 aktieportfölj. Så Då får du liksom ett extra år av sparande, om man då har kollat historiskt. Nej, ja, bara för att det, exakt. aktier kan falla. Så att säga. Precis. Så det här genom, eller, ja, genomsnittet tror jag var 67 månader. Ja. Eh, något sånt. Eh, ja, men det... eh, nej, vänta. Genomsnittet var nog faktiskt bra för aktier. Men, men bara det där att det kan ju faktiskt hända någonting som gör att det faller rejält ja. och att det kan bli liksom till och med ett extra år av sparande. Ja. Och, och sen Det som man lockas av är ju att det kanske blir ett Kortare Exakt. år? Alltså, den här bostaden, Jag kanske skulle kunna köpa den om två år ifall börsen mm. ger mig en god avkastning, yeah. men vi kan inte räkna med Nej. det. Var faktiskt, det var 54 månader i snitt, så det hade ju faktiskt varit bättre. Då i snitt, okay. Men däremot det är det värt risken. Liksom. Det är det som den stora ja, och Det här är på fem år, men mm. däremot har du någonting större du ska köpa om två eller tre år ja. då är cash liksom ja. och det, skriver man. det är en väldigt tydlig. Man. Det är första delen i boken, mm. Spara. Det finns en del vettigt där. Ja. Uh, framförallt lite mer så här, uh, inställning kring sparande. Mm. Att Sparande är en viktig del. Framförallt i början, få igång snöbollen, ränta på ränta-effekt. Ja. Uh, investeringsdelen sen, det är ju den jag kanske såg mest fram emot. Mm. Uh, så för, personligen känner jag mig ganska på banan med sparandet. Ja. Uh, här är det ju mer uh, index, liksom mer uh, månadssparande. Inte så mycket aktier enskilt. Jag hade inte förväntat mig det heller. jag blev ändå lite mm. Besviken. Mm. Ja, men jag vet, Det där passar ju mig ja. bättre än vad det passar dig. Ja. Jag är ju, det här är lite... Uh, mm. det här är ju lite mer... Ja, men, han har ju en poäng. För att De absolut flesta kommer kanske inte alltid bli jätteduktiga på att köpa aktier enskilt. Eh, jag tänker att de flesta som lyssnar på Sparpodden ändå vill ha ambitionen att försöka. Men, men det är inte fel att acceptera att så här, okay, man, kan, man kan köpa börsen och man kan göra det strategiskt smart det är så här, aktier är ju ett spel där du inte behöver vara den bästa. utan Det handlar bara om att vara bra, konsekvent över en lång tid. Mm. Det handlar inte om att ta liksom störst risk, för det finns en risk då att du slår ut bollen. utan ja. Du ska få över den över nät varje månad, varje år, varje decennium. Mm. Ju längre du kan vara okej okay, konsekvent, så får du ett fantastiskt resultat. Ja. Det är en oundviklighet att inte tjäna mycket pengar på aktier om man är tillräckligt långsiktig. Mm. Men om vi bara ska ta det här. Han skriver då ganska varför du inte ska köpa enskilda aktier, det ja. är till och med namnet på ett kapitel. Men jag tyckte det var intressant och kanske kan av de mer intressanta poängen han har som jag inte har sett han skriver om tidigare. Men han menar att det finns två anledningar då. Och det ena är då det finansiella argumentet och det andra är det existentiella och Det finansiella argumentet är dels då att jag menar att 75 av världens fondförvaltare de slår inte sina index. Och då, ja, det är ju som man då har sagt och hört många gånger tidigare men alltså de här förvaltarna ägnar ju massor av tid, pengar och energi åt att försöka slå index. och Om de inte kan göra det, vad är det då som gör en själv så, speciellt så att man klarar av Det ja. det är lite den... och sen också Den här studien har jag skrivit om i min egen bok. Vi pratade om den senast jag var här, med det här. Det är ju Henrik Besenbinder, att 4 av bolagen i USA mellan 1926 till 2016 stod för hela överavkastningen mot en amerikansk statsskuldväxel under den här perioden. som då En amerikansk statsskuldväxel gav 3 per år, ungefär och börsen gav 10 per år. Så de här 7 det var bara 4 av bolagen. Jag tror det var 1100 100 bolag då som stod för det. så det, det menar jag också, det är också en så här finansiell, att Det är väldigt svårt att träffa de där vinnarna eh, över tid. Då. Um, och sen Det existentiella var kanske det mer intressanta. Och det är det här att det finns ingen tydlig koppling mellan skicklighet och framgång alla gånger alla på börsen. Nej. Alltså Han skriver det att en programmerare eller en basketspelare kan man ganska snabbt se om de är duktiga, så alltså man får snabb feedback på eh, om de är bra eller inte. Men alltså, det är inte säkert att ett beslut på börsen kommer ge ett... Eh, ja, Alltså ett bra beslut behöver inte ge ett positivt utfall- och ett dåligt beslut behöver inte ge ett negativt utfall. Det kan vara tvärtom. Ja. Och då kan det ta väldigt lång tid innan man vet det. Så han menar jag att det existentiella problemet här är att- man måste hela tiden ifrågasätta sig- även om det går bra eller dåligt. Bara, ja, men är jag bra på det här eller inte? Och då ställer han sig frågan- varför ska man då fokusera på någonting där man inte kan- man kan inte säga om man är så bra på det. Nej. Så jag, jag kan tycka om- men det här är jag är ju själv kanske av den åsikten att de, de flesta kanske hade mått bättre av att investera i index men jag tycker också att de flesta borde investera i enskilda aktier. För att man läser mycket och det är kul. Och så. Ja. Det är ju väldigt liksom, skarpa argument ja. till varför man inte mm. ska köpa enskilda aktier. Man ska exponera in mot börsen, Verkligen. indexfonder. Ja. Liksom, men enskilda aktier... Det, det, det är svårt att hitta dem som står för den där överavkastningen. Mm. Sen skriver han ju själv han lite, jag tror han skriver, att han har lite värde i portföljen och så där. Att han, då via kanske ETF, för att han, han ändå... Alltså, du kan ju fortfarande ha någon typ av aktiv syn. Ja. Men, men eh, som men, sagt... Men samtidigt... Det är någonting där... Det går ju rätt lätt också att hitta bra bolag. Här har han tagit alla bolag eh, och sen så har han hittat, identifierat att 4 är det det som skapar överavkastningen. I would guess att det finns vissa i alla fall eh, sammankorrelerande eh, faktorer i de där fyra procenten, som att de tjänar pengar. Alla bolag på börsen tjänar inte pengar. Bara där kan man sålla bort en del. Förmodligen optimerar sitt resultat också ganska mycket. Eh, sen kan man så här, se till att inte betala för mycket. Det finns också Studier som tyder mm. på att inte för höga multiplar har tenderat att ge en tenderat ganska god avkastning. över tiden. Mm. Det finns några såna här tillväxtraketer som lyckas men ganska många till ganska vettiga multiplar har gett en rätt god avkastning. Att det finns ändå Aktieinvesteraren i mig kan ändå se att det finns liksom mm. ytterligare nyanser som gör att det kan vara värt att investera i aktier. Mm. Ja. Men, men, men man ska verkligen så här känna att det finns inget rätt eller fel. utan Det som är rätt är det som är rätt för dig. Se till att du kommer att spela det här spelet över en lång tid. Det är det du ska aima för. Liksom. Ja. Om din uh, preferred vehicle är en indexfond, eller en enskild aktie eller ett investmentbolag, eller någonting däremellan, go for it. Bara se till att du är långsiktigt med på den här resan. Mm. Det, det, är ju, det är det allt ja. med avkastning. Och Det skriver han mycket om. Han, eh, jag tror Nästa del i det här är ju när du ska investera. Alltså hur, hur snart ska du börja investera? Och, eh, det argumentet han har är ju egentligen att börsen och andra tillgångsslag tenderar att gå upp över tid. Ja. Så Ju snabbare du kommer in på börsen, desto bättre. Så det är nu. Nu, helt ja. <laughs> Bästa tiden att plantera träd var igår. Ja. Näst bästa idag. Mm. Så eh, Man vill ge pengarna så lång tid som möjligt att växa. Som du var inne på tidigare. Tid är ju den viktigaste faktorn över tid. Och, ja, så ju snabbare pengarna kommer in, desto bättre. Jag och det är en bra påminnelse i såna här lägen, när börsen faller mm. att det är inte värt att hålla på och avvakta. Vi får se ifall problemen löser sig. Nej, det kommer alltid finnas problem på börsen. Och Är det inte inflation och räntor, så är det någonting annat. Alltid är det någonting där. Men att komma in och se till att vara investerad, det, det har funkat. Mm. Och jag ser ingen anledning varför det inte ska funka kommande år. Mm. Även om vi får lågkonjunktur och högre räntor och allt vad det heter. Mm. Börsen kommer klara sig genom även det. Precis. Och han har ju, det han skriver om det här då i en nedgång, till exempel... Alltid när man då funderar om man ska investera pengarna det är ju det här med regret alltså att Man inte vill ångra beslut i efterhand, så man vill inte köpa bara för att se aktiemarknaden gå ner. Då till exempel och Det menar jag, det är en korrekt känsla, för det kommer finnas en stor sannolikhet att du kommer ha ett bättre tillfälle i framtiden att köpa aktier billigare. Så Han skriver att om man slumpmässigt väljer en dag mellan 1930 till 2020 så fanns det 95 sannolikhet att Dow Jones skulle stå vägre någon gång. i framtiden. Mm. Eh, problemet är ju då bara att du behöver vänta länge. Och att, alltså, du kan behöva vänta länge. För då tar han exemplet att Dow Jones stod i 6547 den 9 mars 2009. Och när den stängde senast under 6 547 det var alltså i eh, april 1997, 12 år tidigare. Ja. Så Då har du alltså väntat på 12, i 12 år. Och eh, den där Alternativkostnaden då på att ha pengar, eh, ja, en del av dina placeringar i cash är ju jättestor. Då. Ja. Så, eh, ja... Det, är... det, här, det här var ju det kanske största medskicket. Jag hade, det har jag själv pratat om, många mm. gånger. men jag, han presenterade så väl med data. Ja. Det här att. Om jag får säga med andra språk eller andra ord bara, är ju att månadsspara. fortsätt med månadssparandet. Mm. Vänta inte in att dippen blir större innan du köper. Yeah. för Visst, Det kommer att vara en, ett bättre köptillfälle men det kan ta för lång tid och kosta dig för mycket alternativ avkastning. Mm. Att det är bättre att fortsätta månadsspara genom såna här lägen. Att även om man nu känner att ja, men just nu, när vi spelar in det här i det april Inflationen bara rusar, räntorna i marknaden rusar. vi vet att eh, Riksbankens repo-ränta ska upp. Och Alla tänker att så, ah, men det är no-brainer att börsen ska ner. då. Ja, Kanske är det det, mm. eller så är det kanske inte. det. Saker kan hända. Fortsätt månadsspara. Ja. Försök inte vänta in det där perfekta läget. Ja, exakt. För du, du ska dels ha rätt i att det ska komma, och ska ska komma i närtid- och att du det dessutom vara konsekvent. att agera på det- mm och inte missa just det tillfället. Ja. Och Det där skriver han ju väldigt bra om. också. Han, skri, han har ju det där... Not even God could, buy, eller could, uh, could win over uh, dollar cost averaging. Alltså, inte ens Gud ja, kan det. slå ja. Ja. Och Han, han, han tar ju då exemplet att om man hade... Antingen så har man då månadssparat 100 dollar i månaden över 40 år eller så köper man. Alltså man Alltså man sparar fortfarande 100 i månaden mm. men man lägger dem i cash tills det kommer en dipp på börsen. Och Då skriver han, men ja, jag kommer till och med göra dig till gud i det här exemplet. Alltså, du kommer veta exakt när botten mellan två eh, dippar är. Alltså mellan en, en, när nedgången börjar tills man är tillbaka igen. Och eh, även om man då har den kunskapen så kommer man fortfarande inte slå att månadsspara över tid. Så Även om du kan tajma börsen perfekt och bara köpa när den står som lägst över den här tidsperioden så kommer det ändå inte att bara att månadsspara över tid. Sen finns det klart vissa perioder då det hade gjort det. Alltså, det. Det beror på hur börsen har gått. och sådär. Alltså, gör man det inför en, inför en kris, då när börsen går ner under många år, så kan det vara bättre då att Bygga upp kassa och sen köpa dippen. Men, Men det är kortsiktiga perioder. Exakt. Alltså, är långsiktigt. Ja. långsiktigt är månadssparande bättre mm. än att ha en kristallkula som berättar för dig när du ska köpa. Mm. Alltså, det är faktiskt det är bättre än Gud att ja. månadsspara över en längre tid. Mm. Rätt Intressant exempel. Ja, Ytterligare en bra poäng är ju det här med volatilitet. Mm. Att man inte ska försöka undvika det. Det har ofta kostat mer. Och att volatilitet är delvis en nödvändighet. Ja. Att det, det är en del av avkastningen, att det ska svänga en del. Mm. Och eh, Nu behöver man påminna sig, för att nu är det volatilt. Ja. Och Det är nu du förlorar pengar. Att man då, när det gör som ondast... <laughs> nu blottar jag mig själv, hur jag sitter och, och liksom pratar i huvudet. Men att Det är nu det här, liksom en del av avkastningen. Mm. Övertyga sig om att den här nedgången är för mig ett bra inköpsläge och en del av den nödvändighet för att det har gått upp historiskt och det ska gå upp ännu mer. Mm. Förr eller senare. förr ja. Morgan Hauser skriver ju bra om det: heter ja. alltså, ja. pris du betalar. Han menar att allting som är värt någonting- har ett pris. Och... När det gäller investeringar så är det ju inte, du betalar inte i kronor och ören utan du betalar i ångest och tvivel över din strategi. För Det är verkligen i nedgången då som man börjar tvivla över den strategi som man har. Men ja, nedgången är alltså normala, och det skriver, ju, eh, skriver han ju om också här. att Om man kollar då på S&P 500 sen 1950 så har eh, eh, snittnedgången per år har varit eh, 13,7 och medianen har varit 10,6 Så hälften av åren har börsen gått ner mer än 10,6 mm. och hälften har gått ner mindre än 10,6 Men det är alltså ganska stora nedgångar som du ska kunna hantera varje år. Då. Mm. Ja, alltså eh. in, intraårsnedgång? Eh, ja, nedgång. precis. Så från toppen på börsen ner till, ja. till, till... Den bottnar ur. Och Det här är ju för, för många som bara reflekterar över... En historisk... Så här, men hur många år har börsen gått upp i Iran? Mm. Ja, då har du mätt kalenderår. Ja. och Under de där kalenderåren kan det ju vara fyra månader i fall, mm. eller sju månader. Ja. och Sen så hinner det studsa tillbaka. Exakt. Att, så här, det, det kommer att komma dippar hela tiden. Mm. That's just name of the game. Mm. Ja, och det där är ju viktigt att komma ihåg. då och Han, han skriver ju det här också. Det, det är som sagt det är väldigt mycket bra data på saker, men också... då det här med krisinvestering, eller vad man ska kalla det. Alltså när börsen går ner mycket, då har du en bättre avkastningsförväntan framöver. Och Det har han också exempel på, hur avkastningen har varit de kommande tio åren efter en nedgång på 30 till exempel, eller på 50 Och Den, den har ju varit mycket bättre då, i den där typen av period. Så, så det ska Man komma ihåg att man ska ju inte fly från börsen eller sluta investera när det går kraftigt neråt. Utan det är Nej. Faktiskt, historiskt har det i alla fall varit ett bättre tillfälle. att ja. alltså, om, om börsen ger 8 i genomsnitt per mm. år och så plötsligt har den halverat sig ja. då ger den ju eh, 16 mm. liksom, per år under de kommande åren. Mm. Nu är det säkert någon som slår mig på fingrarna med matematiken, mm. för procent är inte så enkla. men jag tror att man greppar min poäng mm. i så alla fall att Efter en nedgång så är ju den här genomsnittliga förväntningen framåt betydligt mycket bättre. Yeah. Om det bara liksom blir så som det ska vara tänkt. att det skulle bli. Mm. det kan ju dessutom bli bättre. än det. Ibland vissa ger börsen ännu mer än 8 mm. Nej, efter en nedgång... Det sista du ska tänka på är huruvida du ska sälja. Mm. Utan Allt det du ska lägga fokus på efter en nedgång det är ju dels att jag har rätt aktier eller fonder i min portfölj det är aldrig fel att ombalansera. Det säger han ju även här att Sälj det kan du göra för att rebalansera, komma ur en förlust mm. eller om du nu ska leva på pengarna. Ja. Ja. Men vi säger att leva på pengarna är inte ett alternativ. Då är det ju att, kan vara värt att sälja i en här nedgång för att rebalansera eller ta bort en förlust och ha rätt typ av investeringar framåt. Ja, men det sista du ska tänka på är sälj, utan snarare har jag rätt aktier, har jag mer kapital jag kan nyttja i ett sånt här läge, mm. så är ju det ofta de bästa tillfällena. Ja, exakt. Um, det känns som att man, man predikar lite för uh, – preaching for the choir. Jag tror ja. att de flesta som lyssnar på det här känner igen de här de budskapen. Och det, det var lite det jag kände när man läste boken. att ja, men det, det är en del ekon här. Som man är ganska mm. van vid. som Men alla kanske inte är det. Då är det här rätt bra. då alltså, Allt det här är ju egentligen precis sånt som jag själv känner, tycker och står bakom. Ja. Det är bara att man har hört det ganska många gånger nu. Mm. Men ibland så kanske det är inte skadar att få det repeterat. Nej, och sen att du får se de här graferna på vad det faktiskt ger till exempel ja. då att köpa när börsen har gått ner. Han skriver det om börsen har gått ner med 50 då är det, ja, det är över 40 att du får 30 per år då de kommande åren. Alltså om man kollar på ja sen då 1920 historiskt. Så, ähm, ja, så det kan vara ändå bra att påminna sig om och ta upp den i en, i en kraftig nedgång och, och påminna sig om att du faktiskt har en god avkastning att vänta framöver. Yep. Ehm, sen skriver han ju lite om när man ska sälja. Där följer han ju samma argument som, som tidigare. För Man brukar ju ha det här argumentet att om du har en större summa pengar till exempel ska du då investera hela direkt eller ska du portionera ut det. Och I majoriteten fall, jag 68 av fallen sedan 1920 så har det varit bättre att bara investera allting direkt. Och Samma sak med att sälja. Själva principen är att du ska ha pengarna på börsen så länge som möjligt. Så då blir det ju att Om du ska sälja så ska du egentligen ha pengarna på börsen så länge som möjligt. så det är bättre att investera allting direkt, men däremot portionera ut försäljningen så att pengarna får jobba längre. Då. Ja. Det är värt att tänka på när man sen ska börja leva på kapitalet. Mm. Att det, ja, hitta ingångslägen för att liksom, snitta ur sig ja. ur sina aktier. Och Det kan ju också vara som pensionär, då, till exempel. Ja. Alltså att du inte går till cash dagen då du fyller 65 Nej. utan snarare dra ner den där vikten då över tid. För det är många som räknar med det, att de, de ska ha alla sina pengar dagen då de går i pension. Men så är det ju inte. Utan det, ska ju, det ska användas under många år, så man kan ju fortsätta investera en bra tid. Ja, idag... liksom De flesta pensionärer kan ju leva 10-20 år ja. ännu mer. Liksom, mm. hoppas man ju på. Så att, och Det är ju en väldigt lång placeringshorisont. Mm. så Det finns all anledning. För att det är ju annars den här... Vi sök, Pensionärer, om man realiserar vid givet tillfälle, kan du få en ganska dålig avkastning. Ja. För att just det året eller det, det decenniet blev ett sämre börs, mm. en börsperiod. Så att fortsatt vara investerad över även en pensionstid. Mm. Superviktigt för den slutliga avkastningen. Exakt. Och Det där skriver man också bra. Det är ju det här sequence of returns risk. Alltså Det är väldigt viktigt att den där väldigt dåliga avkastningen ska inte komma i slutet av perioden. Utan det alltså det spelar alltså ingen roll egentligen då, om du inte sätter in mer pengar. så spelar det ingen roll om avkastningen kommer i början eller slutet. Alltså för att nå samma slutresultat. Men om du fortsätter sätta in pengar, så kommer det att ha stor betydelse hur, hur, det har, har, ja, hur den har utvecklats under tiden. också. Och Det är det sistnämnda. De du får inte all din framtida lön idag Nej. Utan du får lite lön varje månad. Mm. och kommer ju att stoppa in mer, ja. kapital blir större. Den dagen du pensionerar dig, är det den sämre perioden så kommer det ju eh, liksom, sänka ett större nominellt belopp. Mm. Och det, det tyckte, för han, han tog det här som ett exempel. då att eh, alltså Hur stor tur, alltså vilken faktor det är. Och då skriver han att eh, även om du hade... alltså Mellan 1960 och 1980, om du hade slagit marknaden, alltså om du dina... Då, din aktiekunskap i det här fallet hade överavkastat marknaden med 5 per år. Så hade du hade fortfarande eh, alltså fått mindre pengar än den som hade underavkastat marknaden med 5 per år mellan 1980 och 2000. Mm -hmm. Så även fast du överavkastar med 5 per år under den där 20-årsperioden så får du ändå mindre pengar än någon som underavkastar med 5 per år. under den där senare tidsperioden. Och Det är bara för, på grund av att börsen som helhet har gått så mycket sämre under de Ah, just ja, det. just det. Mm. Och Det visar ju någonstans hur mycket tur är en faktor. Jag brukar tänka på det, för jag började investera i enskilda aktier 2010. Ja. Jag började jobba på bank 2009, jag började investera i enskilda aktier 2010. Alltså hela mitt, både min privatekonomi och alltså mitt jobb och då mitt egna företag med bok och sådär. där... Allting bygger på att vi har, alltså börsen har gått spikrakt rakt uppåt. Yep. Jag Sen jag jag började period. <laughs> ja. <laughs> <laughs> Nej, men alltså Hade jag då istället, Säg att jag hade kommit in tio år tidigare och vi hade Först it-bubblan, sen ska jag ta mig igenom finanskrisen. Inte sagt att jag har suttit här idag då. Det är, ju, det är faktiskt väldigt mycket tur involverat. Japp, yep, vi, vi är en produkt av vår tid. Ah. Och eh, framförallt här nu... Det är många alltså, nya som lyssnar. Jag är precis lika eh, nya erfaren som dig. Då. Men Man har varit med decennier mm. liksom, och Det har varit en av de bättre decennierna yeah. vi har sett. Och Sen har vi nu då inlett 20-talet där det har skakat till, mm. både en pandemi och sen ett krig. Och vi är bara två år in i den, ja. tre år in i det här decenniet. Det är, kanske inte blir lika spikrak resa upp ja. för de som börjar investera i aktier här ja. nu för ett år sedan eller två. Ja. Men då kommer jag tillbaka till det här med månadssparande också. Ja. För, och det är också ett exempel. ta en Japan då, 1989... Alltså det var väldigt få som bara investerade alla sina pengar i Japan 1989. Alltså på en gång, Typen där liksom. ja. eh, och fram till idag då, alltså Om man då jämför med att man hade månadssparat fram till idag på japanska börsen- så hade ju, det hade ju inte varit någon bra avkastning, alltså, men det hade varit positiv. Ja. Fram till idag. Så, eh, ja. Jag gjorde faktiskt någon sån beräkning också- på, ty på typ Telia. Mm. Alltså, Just det. Telia-aktien är ju liknande exempel. Ja. Alltså, pickar peakar vid sin introduktion och sen bara faller ner. Men för den som har köpt in sig- har ju också då kunnat nyttja smådippar. Oavsett har det nu blivit ett stort nominellt belopp, och mm. så har man fått utdelningar. på Det där. Att, att det kan till och med med en, med en sån investering bli bra med ett månadssparande. Ja. Easy as that. Mm. Ibland glömmer man hur enkelt det kan vara. Bara. Mm. Se till att konsekvent hålla sig till det. där. Ja. Är det någonting i boken som du känner att oh, det här håller jag inte med om alls? Det här är tvärt emot vad jag tycker tänker stå för. Inte helt och hållet. Det, alltså, vi är ju ganska så... Vi har ju, ja. Jag har ju tyvärr, måste jag säga, då, kanske, att jag, jag har ju ganska mycket hans typ av tänkring ja. när det gäller att investera i index och investera över tid. Jag gav ju själv upp på stockpicking för typ fem år sedan. Liksom. Ja. Ehm, för att jag inte visste om jag var bra nog. Nej. Och Så fort man har öppnat den Pandoras box och börjar tänka så där... Ja. Man kan inte stänga den, där för du kan aldrig veta om du är bra nog. Nej, det är lite så. Ja. Själv, då? Hade du något sånt där som var... Nej, men det är för mig... Jag, har inte, jag är inte lika smart som dig, så jag har inte kommit Nej. till den insikten. Än. Ja, Fast du har bättre avkastning. I din portfölj, så. Så, så kan det ju vara. Men det kan ju bara vara ren tur Och det är en liksom tillfällighet att ja. man har ägt aktier, och rätt aktier, över rätt tid. Ja. Men, så att, men för mig, ja... Och Sen ser jag ju också att aktier är ju mer än bara en avkastning. Alltså mm. Det är för mig en källa till kunskap. Otroligt allmänbildande att vara nere och läsa rapporter för att yeah. få en insikt i den här branschen, sektorn så du kan ta med dig till en helhetsbild av samhället. Mm. Så Det är ju såna typer av avkastning jag har fått också, som är annat än de monetära. Ja, verkligen. Och Det, det tror jag du har fått också. För ja, att men och jag, ja att exakt. Det. Och Jag skriver om det i min bok också. Ja. Alltså att det här att, Ja, alltså bara för den sakens skull, att börja att investera i enskilda aktier. Ja. Och kanske egentligen att du ska ha en ganska stor andel. för då är Du tvingas läsa på om bolagen och du tvingas följa kvartalsrapporter. Och det, det är extremt ja. och Sen så finns ju allt det här andra, med det mer filosofiska, och börspsykologi och makro. Det, det tar ju det slut, så det, det är ju väldigt givande ja. att vara på börsen. Liksom. Ja. Och Är det någonting jag saknar då i den här boken, så är det ju just diskussioner kring alltså så här börspsykologi ja, och hur det det liksom människor ja. agerar och tänker i och kollektiv. Att det, här är, det är väldigt fokuserat på investeringar på sp mm. och på sparande ja. som instrument. Men vi ja. är inte instrumentmänniskor. Utan högst felande, och ibland så har vi tur och, och ibland så blir det bättre. än vad mm. man förväntar sig. Och, mycket är ju akademi eller liksom studier på hur det har varit. Jag är lite allergisk mot sånt också, mm. för att eh, tiderna förändrar sig. Det, det är lite, ett, ett medelvärde är ju vad en, ofta en studie yeah. träffar. Ja, det ska man den, ha med sig. Den är ofta inte så bra. Den är inte helt liksom, så som verkligheten ser ut. Utan Verkligheten är väldigt mycket mer liksom, spridd mm. än ett medelvärde. Men det är mina tankar. Eh, så här, det, det är en bok eh, som du kommer att få lära dig vettig information. Mm. Det där är ett bra citat. Förresten. I teorin är teori och praktik samma sak. Men i praktiken är det inte det. Det Nej. Nej, är Yogi Berra. Ja, just det. jag med om. Han borde ha skrivit mer om Baever of Finance. För jag vet att Han kan mycket om det. För han har skrivit om det tidigare. Ah, okay, ja. Och också, alltså, han bo, han har ju, han skrivit, Det här är ju ganska mycket en nybörjarbok, om man säger. Ja. Alltså han hade ju kunnat skriva mera om olika aktiestrategier. Ja, ja. Han hade ju kunnat gå djupt på datan på till exempel momentum eller värde. Han har ju varit stockpicker själv. Han skulle kunna skriva mer om enskilda aktier. på det sättet. Ja. Han kan ju fortfarande komma till slutsatsen att ja, det här är inte något för mig. Men det här är strategier som har funkat. Så jag tror att Han skulle kunna skriva en mer avancerad bok. Kanske. Ja. Ja, det hade varit intressant. Mm. Men, men det är mycket behavioral finance som han har lämnat lite vid sidan. Mm. Ja. Men han kanske har läst 101 det det tankar om aktier. Eller The kallar of Money. Kanske. kanske mer. Mm. Ja. Eller Pengarna och psykologin. Du har översatt. Ja, exakt. Ja. Ja. Nej, du... Ludvig, alltid roligt att göra en bokpodd med dig. Ja, är kul. Böcker är en fantastisk källa till kunskap. Och Har man en gång läste, det, så har man ju liksom fått kunskapen men sen ska man börja praktisera den också. Men det är rätt tacksamt. jag som gillar att läsa, en del av det, där, att börja praktisera det är ju att ta ett samtal reflektera kring innehållet mm. för att se vad som fastnar och vad som funkar för mig. Så Det är otroligt tacksamt att reflektera med dig. Och jag, hoppas att, eller jag tror att lyssnarna fått med sig en hel del bra också. Ja, det hoppas vi. Och ja. Det blir fler böcker. Det finns ja. många fler att läsa. Vilket är härligt. Ja, det, är det tar aldrig slut. Uh, Ludvig, stort tack för denna gång. Tack så mycket. Och till er lyssnare, ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. はいはい。